Hej vänner. Nyheten har nått mig på svenska YLE och samt även på internationella medier nu att eh, dirigenten, tonsättaren, pianisten och orkestradören Leif Segerstam har avlidit i en ålder av 80 år efter en kort tids sjukdom. Jag är väldigt ledsen. Men minns honom med stort hjärta och för den förståelsen han hade för min musik. Han uruppförde min Polo Vortex för exakt tio år sedan med Gävles symfoniorkester i en bejublad konsert mitt i vintern, eller i alla fall för vintern. Och det måste jag säga, det var ett minne för livet. Han sa till mig redan efter första repetition på stycket det här är fantastiskt. Det här är det bästa som har skrivits på flera hundra år i Sverige. Men jag måste säga, jag tog det till mig, det han sa. Och sen kom det en massa tekniska frågor som det alltid blir på repen och så. Då, då skrek han åt mig så här. Kompanisten! Jag är på flyg flyga så här. Oh, herregud, vad händer liksom? Och så här, så här, jag, jag stod på typ två centimeter, fick nästan tinnitus. Då sa han till mig så här. Då frågade han så här. Menar du att här? Då sa jag ja, jag menar så. Åh, oh, tack så mycket! Jag måste säga. Han hade ett enormt minne och en full förmåga att läsa partitur som ingen annan. Han läste Avista som en häst. Och, och sen jag lärde känna honom redan då i början på 90-talet när min pappa gick ofta på konserter med MSO. Bland de konserter jag fick höra med Leif det var ju bland annat Skriavins Prometheus, Ingvar Karkovs Fenix, Anders Eliassons första symfoni i ett bejublat framförande under Nutina musikdagar 1992. Och senare har jag följt med honom flera år senare och så, bland annat hört honom framföra Sven-David Sandströms High Mass på radio och så, här så, så att det är så att det var ju verkligen en fantastisk upplevelse. Och sen fick jag ha honom som kollega då som tjänstgörande som assisterande musikbibliotekarie på Malmö Opera där jag fortfarande är idag och vi blev kollegor tillsammans då när han var chefsdirigent i några år under Bengts chefskap. Och vi blev väldigt nära vänner under den tiden. Jag hjälpte honom med ganska mycket grejer och så. och Han, och han, var, han var alltid glad. Liksom så här. Och han var väldigt rolig. Och han var kolossalt produktiv som och, och Han, har nog, in, eh, han har nog världsrekordet att skriva mest symfonier av alla. Och så. Ja, just det, han var ju violinist. Det, det glömde jag säga. Men i alla fall. Nej, men... Så att, ja. Vila i frid, kära shaman, och hälsa min pappa så mycket, hans själ upp uppe. Och, ja. ja. Jag kommer nog spela Polo Vortex nu ikväll. Den inspelning jag har från uruppföljandet. Privat. Men, ja. Tack.